Jaha, vintersäsongen över och sommaren här. Och här står jag med ett par skridskor som jag köpte till min dotter som ville pröva på att åka i vintras. Ja, det är intresset svalnade såklart och nu är det fotboll som gäller. Vad behöver hon då? Jo, en boll, fotbollsskor i rätt storlek och benskydd. Och men vet, hon kanske är född till målvakt och då behöver hon handskar också. Ni som är föräldrar, ni vet hur det är. Intressen, de kommer och går och fötterna, de blir större. Och varje gång de vill pröva en ny sport, då ska man köpa en ny utrustning. Och det är både dåligt för miljön och dyrt. Men istället för att gå till banken och låna pengar till all denna utrustning kan du gå till Fritidsbanken och låna prylar. Fritidsbanken är som ett bibliotek, fast hyllorna är fyllda med sport- och fritidsprylar. Här kan du hitta till exempel skidor, skridskor, inlines, flytvästar, snowboard och mycket mer. Alla får låna och allt är gratis. Idag finns Fritidsbanken i hela 89 kommuner, från nordligaste Kiruna till Trelleborg i söder. Men målet är att det ska finnas i varje en av våra 290 svenska kommuner. På hemsidan kan du se vilken fritidsbank som är närmast dig. Där hittar du också kontaktuppgifter så att du kan ringa och höra efter om det du vill låna till sinne. Här har jag gamla skridskor och en hjälm som min dotter inte längre vill använda. Vad synd! Men vi blir ju glada. Hur många grejer ni har här inne är helt otroligt. Var får ni alla grejer från? Det är privatpersoner mest som skänker till oss som har tröttnat på den sporten de håller på med eller växt ur. Sen är det lite föreningar, second handbutiker och så som får mycket sportprylar och inte gör sig av med dem så skänker de dem. Brännbollsutrustning har jag lollat. Det var ingen som hade brännbollsutrustning och vi studenter allihopa så det var ingen som ville köpa det heller. Så tänkte jag spara lite pengar. Vilka som startar upp Fritidsbanken lokalt ser olika ut från kommun till kommun. Oftast är det en sammanslutning av intressenter som lokala idrottsföreningar, kommunen, Svenska kyrkan och andra organisationer. Men allt började 2013 i Forshaga, norr om Karlstad. Det var en diakon som heter Karina som tänkte att det var lite konstigt där att man kunde låna böcker på bibliotek men inte andra saker som till exempel sportprylar och så. Så hon började samla in utrustning och i januari 2013 så börjar man utlåningen och där någonstans börjar man också fundera på att det kanske faktiskt funkar på andra platser i landet. Målet är ju att så många som möjligt ska få tillgång till en aktiv fritid. Allt du behöver för att låna det är att lämna namn och telefonnummer. Sen kan du låna sakerna upp till 2 veckor. Du behöver inte lämna någon depositionsavgift och det är inte heller någon förseningsavgift. Men hur fräscha är egentligen sakerna och vad händer om de skulle gå sönder? Så fort vi får in en ny sak eller någon lämnar tillbaka så ångar vi rent alltihopa. För det är ju bra för miljön, det tar död på bakterier och doft och så. Om någonting går sönder så använder vi prylarna till andra saker som går sönder av samma sort då, för att återvinna. Och det som inte går att återanvända gå till återvinningen. För dig som reser hit på besök innebär Fritidsbanken en fantastisk möjlighet att enkelt slippa krångel med att ha med din egen utrustning i packningen. Och dyrt kan det också bli med extra vikt och utrymme. Låna det du behöver för att utöva din favoritaktivitet. Åk på en spontan campingtur när vädret är bra. Eller varför inte? Låta svenskan utmana dig på något helt nytt. Because I'm an exchange student, so I come from another country. It's not convenient to bring all this sport equipment from my home country. So it's a very good idea to have this area where you can come and take it and loan it out for a couple of days without having to use the space in your home to storage it.
Ja, då har jag lånat fotbollsutrustning till dottern. Själv fick jag feeling och jag lånar dem här. Vad ska du låna? Vi ses på Fritidsbanken!